Vad kungen säger, den lilla knullen, va? Håkan, han leder en hemskt död. Han leder en jävligt hemskt död. Men Dennis, han var jävligt häftig. Han var förbannad häftig. Han uppfann alkoholen. Istället för alkoholen. Alkoföraren! Det var en mycket mer dålig maskineri än alkoföraren. Sådär, den luktar bara av att dansen hade mer chans och sköta sig. Alltså. Oh, God.